Ska du hålla tal på lektionen? Känner du dig nervös? Då är du inte ensam. Många tycker att det är jobbigt att stå och prata framför klassen. Och det är väldigt vanligt att känna sig nervös. Dels för att stå längst fram och prata. Dels för att man skulle komma av sig eller helt glömma vad man ska säga. Eller att det man ska säga kanske inte är bra nog. En sak som brukar hjälpa mot nervositeten är att känna sig säker och nöjd med sin text. Är du nöjd med innehållet och har tränat in texten ordentligt, då har du tagit bort 2 orosmoment. Men hur gör man då för att skriva ett bra tal? Du kanske känner igen orden etos, patos och logos. Men vad betyder de egentligen? Jo, etos handlar om dig, vad du gör och säger och hur du uppfattas av din publik. Detta kan du påverka på 2 sätt. Genom hur du använder din röst och hur du använder ditt kroppsspråk. Prata tydligt och långsamt så att publiken hör dig. Och tänk på hur du står. Det är lättare att lyssna på någon som ger ett säkert intryck. Så sträck på dig och rör gärna lite på dig. Patos handlar om den känsla du ger din publik. Du skapar ett bra patos genom att exempelvis använda dig av retoriska frågor, associationer eller igenkänningsfaktorer. Detta gör man delvis för att fånga lyssnarens uppmärksamhet. Men det får även ditt tal att bli mer levande. Logos, vad du säger. För att ett tal ska vara lyckat krävs att det du säger går att förstå och låter vettigt. Kanske med hjälp av källhänvisningar eller fakta som publiken känner till. Och tänk på att när du lyssnar på någon annans tal, var en bra lyssnare. Och ge dina klasskompisar bra förutsättningar för att kunna hålla sina tal. Tänk på talets uppbyggnad. Börja med en stark inledning så att du fångar lyssnarens uppmärksamhet. Du kan till exempel använda dig av en anafor. Det finns alltid något som får en att känna sig lite bättre. Det finns alltid något att vara tacksam för. Det finns alltid något som släpper in oro. I mitt fall så är det hamburgare. Försök att hitta en balans mellan personligt och generellt. Du väcker intresse genom en personlig historia och sen fångar du lyssnaren genom att växla till det mer generella så att lyssnaren känner igen sig. Och kanske viktigast av allt, när du skriver talet, anpassa din text så att det blir ett tal. Testa att läsa det högt för dig själv. Då kommer du märka om det låter som ett tal. Ett tips för att texten inte ska bli en berättelse. Väv in frågor i texten. Du kan även använda dig av metaforer och liknelser. Det är även bra att ibland ta konstpauser eller upprepa vissa ord eller meningar. Som avslutning är det bra att summera vad du pratade om och vad ditt budskap var. Du kanske pratade om hamburgare, men talet handlade egentligen om att kunna koppla av från skolan och stressen. Låt det höras i slutet. Sen slog det mig att livet är kort, döden är säker, att vi bara har ett liv. Så istället för att stressa och oroa mig över onödiga saker så bestämde jag mig för att leva livet. Vilket är att äta hamburgare. Alltså, lägg ner tid på din text och var noggrann med ordvalen. Försök fånga lyssnarens uppmärksamhet med exempelvis anaforer, associationer och ett målande språk. Tänk på hur du står och pratar. Fokusera på din röst och ditt kroppsspråk. Och öva. Träna in talet så att du känner dig bekväm med att framföra det. Och ju mer du övar, desto lättare kommer det att bli.